Den 21 november klubbade riksdagen igenom en ändring i offentlighets- och sekretesslagen. Från och med den 1 januari 2014 kan fler dokument hemligstämplas vid internationella samarbeten. Men vad innebär detta i praktiken? I propositionen pekar regeringen på bland annat ett specifikt fall där lagändringen hade gjort skillnad. Vi låter moderata riksdagsledamoten Andreas Norlén förklara. Då skulle man säga så här då, att jag till en dansk myndighet lämnar in en ansökan om att få sälja en genetiskt modifierad foderbeta. I en bilaga till den ansökan fanns det uppgifter som danskarna ansåg borde vara hemliga. Sverige, Jordbruksverket, fick del av den här ansökan, och frågan var då, kunde vi i Sverige belägga de här uppgifterna med sekretess? Och vad blev utfallet? Högsta förvaltningsdomstolen sa att utrikessekretessen inte gällde, alltså med stöd av den kunde man inte hemlighålla den här uppgiften. Sverige har åtagit sig eller blivit ålagt att hemlighålla vissa uppgifter från andra länder. Har vi en lagstiftning som gör det möjligt? Och i det här fallet så hade vi inte det. Nej, men nu från och med 1 januari 2014 kommer vi att ha det, kan man säga så? Ja. Se där, ett konkret exempel. Danskarna ville sekretessbelägga information kring en genmodifierad foderbeta som var framtagen av Danisco, DLF Trifolium och Monsanto. Tillägga ska att foderbetan var glyfosatresistent, vilket gör den tolerant mot bekämpningsmedlet Roundup, som även det saluförs av Monsanto. Peter Einarsson, företrädare för ekologiska lantbrukarna, var den som ville ta del av den sekretessbelagda bilagan. Han ville veta mer om den tekniska beskrivningen av betan och var kritisk till att godkänna glyfosatresistenta grödor, eftersom det på detta område saknades konsekvensbeskrivning. Vi frågade Peter Einarsson varför han anser det viktigt att få ta del av dessa dokument. Ja, det är viktigt helt enkelt därför att det är i den tekniska dokumentationen som den information finns som man behöver för att kunna bedöma miljö- och hälsoeffekter av genmodifierade växter. Men gör inte Jordbruksverket detta? Jordbruksverket gör detta, men Jordbruksverket har erfarenhetsmässigt alltid kommit fram till att det finns inga miljö- och hälsorisker med genmodifierade växter. Jag kan inte påminna mig något fall där de har sagt nej till något eller begränsat möjligheterna att utföra försök eller marknadsföra, utan de har snarare varit pådrivande. Och det gör ju naturligtvis att då blir det ännu viktigare att fristående personer och organisationer har möjlighet att på samma villkor se och bedöma den bakgrundsinformation då som ligger till grund för besluten. Hade Peter Einarsson begärt att få ut informationen om GMO-betan efter den 1 januari 2014 hade alltså svaret blivit nej. Men moderaten Andreas Norlén vill tona ner effekterna av de nya bestämmelserna. Min poäng är ju då att vi beslutar egentligen inte om mer sekretess genom den här bestämmelsen, utan sekretessen finns där från början i de internationella avtalen och i EU-lagarna. Sen är bara frågan, kan Sverige leva upp till till de avtalen och det de EU-lagarna kräver? Visionen måste ju vara att ha en värld som är öppen och där medborgarna har bra insyn i hur myndigheterna jobbar, därför att det gör att man motverkar korruption och maktmissbruk och att människor känner sig delaktiga i samhällsutvecklingen, och det tycker jag är väldigt viktigt för framtiden. Mm. Och du tycker inte att det här beslutet är att gå precis igen åt andra hållet? Nej. Är detta en förberedande åtgärd för det som komma ska, nämligen frihandelsavtalsförhandlingar mellan EU och USA? Nej, det är inte min uppfattning, utan det här lagförslaget har ju, om man läser propositionen, har man ju arbetat med under en längre tid. Okej, då läser vi propositionen. Där står, citat, detta krävs för att Sverige ska kunna delta i det internationella samarbetet om exempelvis frihandel.
Miljöpartisten Peter Eriksson är den riksdagspolitiker som reagerat starkast mot lagändringen. Han anser att Sverige påverkas starkt av beslutet och att vi nu kan se fram emot en mer stängd kultur. Just de här frihandelsavtalen är en av skälen till att regeringen ville ha den här lagändringen. En som jag tycker mer grundläggande fråga är att det finns risk för mer korruption också då. Därför att det är just när myndigheterna är tvingade att verka i ljuset och när journalister och media och människor kan granska vad man gör och säger och besluta, då minskar risken för korruption. Lagen förbereder alltså för frihandelsavtal. Redan nu pågår samtal inför ett sådant mellan EU och USA. En del samtalsmöten om detta hålls inom stängda dörrar. Nyligen publicerade danska medier ett läckt dokument från ett möte mellan EU-kommissionen och medlemsländerna. En PR-strategi. Enligt dokumentet är strategin att försöka kontrollera bilden av hur frihandelsavtalet framställs i media och att framhäva de påstådda vinsterna. Man anser vidare att det är viktigt att alla EU-länder håller en gemensamt positiv inställning till frihandelsavtalet. I förlängningen nu när den här sekretesslagen har klubbats igenom och den här typen av dokument kommer fram, då känns det ju verkligen som att man får höja ett varningens finger på vart politiken är på väg. Eller vad säger du? Ja, det här är ju ett sånt exempel där det finns en stor brist på öppenhet just i den här typen av handelsavtal. Och nu har då Sverige tagit ett beslut som ytterligare försvårar insyn och granskning och debatt i en väldigt viktig fråga. Tveklöst är det så. Vad tycker du att enskilda människor bör göra när de läser om det här och känner att det här kan inte vara riktigt rätt? Ja, det är ju rimligt att bli förbannad. Jag är väldigt frustrerad också för att det var så lätt att driva igenom det här och också för att det var så få journalister som reagerade. Det hade jag förväntat mig att det skulle bli en debatt och att också journalister och media skulle inse det här problemet betydligt tidigare. Riksdagsbeslutet röstades igenom med 263 röster för ja och 33 för nej. En förkrossande majoritet alltså. Men frågan är hur väl insatta ledamöterna är i den praktiska betydelsen av lagändringen. Vi återgår till exemplet som regeringen själv tog upp i propositionen, Peter Einarssons begäran om att få ta del av sekretessbelagd information om en genmodifierad foderbeta. Ja, alltså rent praktiskt, om vi tar ett sånt här fall då med en genmodifierad växt som myndigheterna föreslår att man ska ge klartecken för, så betyder det då att det kommer inte att finnas någon möjlighet att bedöma vad de har grundat sitt beslut på och föra en diskussion utifrån det, utan det kommer att stå ord mot ord. Därför att de kommer att ha tillgång till all informationen och sådana som jag kommer inte att ha tillgång till samma information. Och det ökar ju på väldigt kraftigt den ojämna maktbalans som ju redan från början finns. Om man jämför en liten organisation med en stor statlig myndighet. Och vi blir alltså hänvisade på samma sätt som våra kollegor då i andra europeiska länder har varit länge, så blir vi då hänvisade till läckor ifrån myndigheter, och sådana finns i och för sig. Men då betyder det att då är man hänvisad till kontakter med enskilda personer och godtycke från myndigheter eller politiker och så. Det finns ingen laglig rätt att ta del av det, och det är det som vi har haft i Sverige och det är ju det som har varit unikt. Och som man hade kanske hoppats att fler av våra folkvalda skulle vilja försvara. Jag tror att man ska räkna med att det finns en
en risk att makthavare vill jobba för att det ska bli mer av sekretessmöjligheter, därför att då slipper man rätt mycket av granskningen av verksamheten. Och därför har ju, det är därför den svenska offentlighetsprincipen har varit så bra, va? För att den har då varit svår att komma undan och har tvingat fram en öppenhet under flera hundra år. Men det här är ju då ett ganska allvarligt grundskott mot den traditionen. Yeah.